Hej och välkomna till Krigan Oben tar sig en titt på Death Rally. Och ja, vad är då Death Rally? Jo, ett köra bilspel, ska vi se här. Har inte jag kört där på tal, nu ska vi se här. Karriär tror jag vi ska köra på. Ja, det är där. Nu ska vi se här, Death Track, Velodrama, Pit. Lite osäker på... Okej, där hade vi någonting. Olika bilar, men jag har tydligen inte låst upp dem än så länge. Eventuellt ska vi se här, ja. Ska vi se här... Har du inga? Är det story där? Okej. Okay. Ska vi se här. Okej. Okay. Vi ser om det är så här man smiter undan. Jag har faktiskt ingen som helst aning. Det var ingen förklaring direkt på vad jag skulle någonstans. Take him to the station, ha. Okej. Okay. Hade vi inte gjort den? Eller? Måste jag... Okej, okay. Ja, då försöker vi igen då. Jaha. Ska vi se. Escape from the cops, okej. Försöker igen då, ska vi se om man måste skjuta ner dem också. Jag är lite osäker här på vad som ska göras. Jag har ju ingenting jag kan skjuta ner dem med. Har vi några vapen här som... Vad är det jag missar för något? Var är Nitra någonstans då? Ja.
Who is your? Men jag har ju inga vapen. Jag har ju inga som helst vapen som jag kan använda. Va? Jag vill bara... De svänger 17 gånger fortare än vad jag gör. Hur ska jag kunna... Vi kör race istället. Jag måste låsa upp någonting mer. Jag måste ha bomber eller någonting, för jag kan inte få stoppa dem där. Styrning. You got most kills, hur då? Armor handling. Okej. Spelet frös där eller någonting. Ge det några sekunder till så får vi se vad som händer. Tio, nio, åtta, sju, sex, fem, fyra, tre, två, ettan och nollan. Nej. Ja, tack, men jag tog en titt på Krigan Oben, tog en titt på
Aha, vänta här nu. Jaha. Mycket märkligt spel. Jag kan inte skjuta hela tiden, jag kan inte... Ja, det kommer sist oavsett vilket där. Mycket märkligt spel.
utan bomber så kan jag ju aldrig köra ifrån dem. Achievement! Whoa! Beginner driver! Whoa! Jag tror inte att storyn går att klara av utan att... Golden Vagabond. Ja, får jag det på Steam också eller? Står ingenting om det. Condition. Action repair. Ja, vi tar Ed Race till så får vi se vad som händer. Nej, jag har kört den eller inte. Jag tror inte det. Jag ska ta en titt på det här. Vagabond, jaha, vad menas med det då? Achievement på Steam, jaha, Golden Vagabond, ja ja. Varför finns det inga bomber för? Ah, ja, Krigan Robin tog sin titt på Death Rally, ja, ja. Vi ska ta en titt till på den här jäkla storyn, jag ser om jag klarar av den nu när jag har tränat lite grann då. Tar av en runda med det. Nu då. Jag hinner ju aldrig vända någon. Ja, det är helt omöjligt för mig för han kör bara runt mig som lekstuga. Jäkla konstig historia. Jag tror inte att det går att komma längre. Jag tror att det där är själva storyn. Att man ska med i de andra racerna. Vad är för konstigheter? Huh.
Ja. Krigaren Oben tog en titt på Death Rally. Tack för att titta. Hör det gött så länge. Hoppas ni missar mer. Tittar på så ses vi igen. Ha det gött!